Så, dags för nytt projekt. Styrkronor. Har 70-75, allt det här 70-75 T6 aluminium, eller flygplansaluminium som folk kallar det. De två bitarna, fräsämnena, har köpt av Christian Sutt, som han finns på lite olika köp- och säljgrupper på Facebook. Jävla smidiga har att göra med, så tack Christian om du kollar på det här. De har jag bara köpt på maskindelen. Ja. Får jag börja. Så, nu har jag tagit den till typ den storleken den ska vara. Det ska vara 235 på det hållet. Den är 236 nu. Jag har ingenting att mäta det här med för att verifiera det. Men eftersom att jag har fräst där först med 10 mm pinnfräs. Och sen har jag flyttat den 10 mm hitåt först, bordet. Och så nollar jag digitalerna. Sen flyttar jag den 236. Så då borde det vara 236 kvar. Så den här är ju borrad färdigt till färdigt mått på de 3 hålen. Och så borrat och gängat för stänkskärmen. Så har jag borrat den andra också, så den är lika långt nu. Det kommer förmodligen hoppa mellan övre och undre kronan för att det är så mycket som är likadant. Det är därför inte filma det här. Att titta 2 gånger på när man borrar de här hålen, det kanske blir ganska långtråkigt. Så rätt för det så kanske jag gör någonting på övre kronan eller på nedre kronan. Men det går nog bra att följa med ändå. Det jag nyss fräste var den här. Nu vände jag på biten för att få fräsa på den sidan igen. Och enda anledningen är bara för att kylvattnet kommer härifrån. Och den räcker ju inte att dra runt i någon båge. Så annars om jag ska fräsa här så pass djupt som jag gör, då kommer kylvattnet gå mot muttern här. Och så sprätter det över hela verkstaden. Därför vänder jag håll på biten. Så som jag har satt upp den här nu är att jag har först klockat in
rundmatningsbordet så att det står precis i mitten under spindeln. Sen har jag nollat digitalerna. Och så har jag satt upp en 25 mm axel i hylssjucken. Och då, ja, den passar perfekt i hålet här. Så då när jag sänker ner det med axeln i hålet, då hamnar ju det här hålet också precis i mitten av rundmatningsbordet. Så när jag svänger bordet så kommer jag ju fräsa en radie just runt det här hålet som följer innerdiametern. Ja, jag fräste den här nu med 10 mm pinnfräs först hela vägen och sen gick jag in med 12 och öppnade upp det lite till och det blev mycket bättre än förra som jag tog med en 12 direkt. Sen var ju den här pinnfräsen i hårdmetall, men den har gått av ena skäret. Därför använde jag inte den på förra utan jag körde med en i snabbstål som jag också har. Men nej, det blev mycket bättre så här. Jag är imponerad att den här fräsen fungerar fortfarande. Den har chippat längst ner på det skäret som är kvar också. Men den funkar. Ja, jag får väl anse att de här är i princip färdiga nu. Jag måste väl fila till kanterna lite så man inte skär sönder händerna på dem. Men jag kommer inte gå runt med någon typ en försänkare och fasfräsa hela styrkronan. Det blir för mycket jobb. Jag har inte all tid i världen. Jag har kvar att göra sådana saker som typ styröverfall, fästen för crossplattan, styrstam, lite muttrar. De här gaffelkronorna är till de här VP-gafflarna från en KTM SX85.
Tänkte sätta dem på rejon och byta ut de där Showa-gafflarna. Jag kan tillägga att jag skulle egentligen göra andra kronor, men då var jag snabb och läste fel på min skiss och fräste ner de här för små, så jag fick göra om dem i Fusion 360 och göra nya som passar i de bitarna som jag hade kvar. Så det skulle egentligen varit tjockare gods runt om här, speciellt på nedre kronan, men det här är tillräckligt ändå, så att det kanske var bra bara. Så länge man har rätt offset, så att man inte får fel vinklar, fel mått, så ska det nog vara bra.